pass och nytt sjukvårdsparti. Det är dags att bilda ett sjukvårdsparti, för den svenska sjukvården är undermålig. Det behövs. Jag tror att det är flera som tycker som jag. Folk får vänta ett år på en operation. Det är inte klokt. Det är sämre än i många u-länder. I Thailand till exempel är sjukvården mycket bättre än Sverige. Det räknas som ett u-land. Till och med Polen, ja, östeuropeiska länder, ja, öststater, fungerar sjukvården bättre. Det är inte klokt att folk får vänta ett år på en operation. Det måste bli en ändring på det. Det var jag skulle vilja säga. Vad tror du att det beror på då? Varför är det så? Ja, det är väl att många, både sjuksköterskor och läkare, de flyttar till Norge till exempel. Därför att de har för låga löner, tycker de. Sen, jag vet inte exakt. Så du menar det beror enbart på att det är brist på personal? Ja, inte enbart, utan det är väl byråkrati också. Att sjukvårdspersonalen jobbar med andra saker, med administration istället för sjukvård. Alltså. Det kan man anställa annat folk till. Det ska läkare hålla på med sånt. Nej, ja, just det. Förr fanns det läkarsekreterare. Alla läkare har en sekreterare. Det kanske de inte har idag. Nej. Nej, det kommer jag ihåg när de tog bort. Förr fanns det läkarsekreterare. Det vet jag inte om det finns kvar någonting. De tog bort det någonstans i början på 90-talet. Ja. För det är väl klart att vården blir lidande om läkarna ska hålla på och sitta och skriva papper och greja istället för att ta hand om patienter. Nu har inte jag en sjukdom som heter cystisk fibros. Men det är många som har det som får åka utomlands bara för att det finns inte tillgång till för dem här i Sverige. Det är ju vansinne. Så det är en fråga som måste tas upp nu i valrörelsen. Ja, det är bra. Ja, det är i det med sjukvårdspartiet, men jag vet inte om det finns lite eller vad. Jag tror inte vi har någon sjukvårdsparti i Örebro. Nej. Det kanske skulle vara någon idé att starta upp någonting sånt. Ja. Jag tror att den personal som jobbar, de skulle inte orka driva det. Utan då måste man få dem att få bättre scheman så att de får en återhämtning för att komma igång med det politiska för att ha ett sjukvårdsparti. Ja. Ja, det var bland annat. Tack så mycket. Det är väldigt viktigt att du håller micken här hela tiden, inte gestikulera så här, för kolla, lyssna på hur ljudet låter nu, det låter liksom när micken kommer förbi. Nej, jag är inte van att prata. Nej, det är man inte, man håller inte en sån här framför munnen hemma liksom. Man får hela tiden tänka på att hålla fast den på hakan, då låter det bäst. Eller måste man göra så här. Kan man sätta sig här någonstans? Ja, du kan få sitta på bänken här borta, det går alldeles utmärkt.